Men hejsan, varmt välkommen till ny video på min lilla YouTube-kanal. Och sikta vinkeln är kanske inte den bästa för sig. Men vi jobbar på det framöver här på min lilla YouTube-kanal. Dagens lilla video till att kunna resa till den personen jag känner. Jag kan börja med Alex Lindahl. Hej Alex, hoppas du får en fantastisk underdag. Mycket matkärk. Sen är det till Alvin Malmborg. Hoppas du får en underdag och gör kärk. Så jag hälsa till David Sabrant. Hoppas att du får roligt på en god middag och en bra dag i alla fall. Så jag hälsa till Erik också. Hoppas att du får en bra dag, god middag och ja, sånt. Så jag vill också hälsa till Daniel. Hoppas att du får en underbar dag också. Med god mat och kök och sånt. Och sett att jag går på sömnen men jag är lite trött för det. Men jag hoppas att ni gillar videon sen. Vi ses i min nästa video. Så det kan vara bara tjingeling.